Nu ska ni vara med om ett experiment här i 2 dagar. Och vi är jätteglada att ni vill vara med. Men virtuella rum är vänder sig till ungdomar och till barn. Och där har vi tänkt att man ska kunna skapa tillsammans med professionella musiker. Att man ska liksom kunna träffas virtuellt oavsett var de bor eller var ni bor. Regler är ett sätt egentligen att, på ett sätt är det regler till för att man ska känna sig friare. För att man inte ska hela tiden sitta och fundera, ah, hur ska jag göra det, hur ska jag göra det. Där är väldigt, alla är väldigt olika, men så att det finns något gemensamt, och det gör det ju här också. Serieteckningar, alltså seriefigurer. Det var helt fantastiskt, måste jag säga. Jag menar, det här är ju egentligen det man vill komma åt, att få unga att bli kreativa med musik, va? Och det här är ett sätt som gör det så lättillgängligt och snabbt på en gång. När man jobbar med musik på det här sättet så kan det vara bra att visualisera, och det gör man ju i den här programvaran. Man ser ju som ett partitur de här objekten. Och den kopplingen just till de konstverk vi såg på Skissernas museum blir så oerhört direkt. Man ser ju, så här har den konstnären jobbat med de här bildobjekten, så här jobbar jag med de här ljudobjekten.